Vad händer om jag skjuter dig? Det går inte. Synd va? Hello hunting queens and hunting nerds of the nerdum. Hedlund här från nördigt.nu. Och det är simulatorsöndag och mannen som håller på att vrida nacken ur led där nere är Mats Nylund. Hej allihop. Från PCGamer FZ.se. Men den här morgonen från nördigt.nu. Gud, nu är vi i ditt territorie igen. Ja, det är definitivt mitt territorium. Det är ett spel som jag har spelat i flera år faktiskt. Du tycker inte att du invaderar my personal space nu? Hur menar du? Du hittar oss normalt i bloggen och framförallt podcasten på nördigt.nu. Men så, nu som sagt är det simulator söndag och det är... vad är det här, Mats? Fuck. Det här är The Hunter. Och det här var en kronhjort, eller i alla fall... ett kronhjortsläte. Du har pratat om det här i podcasten, eller hur? Jag har pratat om det i podcasten flera gånger, tror jag. Ja. Och jag har försökt för dig att spela. Du hade ju till och med ett konto nu som du inte har använt. Ja, exakt. Så jag har väl propagerat för spelet i hur länge som helst. Jag tycker det är grymt. Men den, för den som inte... Din blick. Jo, The Hunter är alltså ett spel där man jagar på ett rätt seriöst sätt. Det går ut på att jaga, det liksom, själva community-delen är via en webbsida och sen hoppar man in i spelet. Och nyligen så kom multiplayer patch så att man kan spela tillsammans, vilket är det vi gör nu. Uh-huh. Förut gick man bara runt i skogen ensam och så kunde man liksom delta i communityn via webben och vinna tävlingar och sådana grejer. Men nu går det att spela online, vilket ju är mycket roligare. Men poängen är att till skillnad från de flesta jaktspel så är det här mer en jaktsimulator. Det är därför vi spelar. Mm. Det är lite mer seriöst liksom. Du måste ha vissa vapen till vissa djur och om du tappar bort ett djur som du har skjutit så det ligger sårat ute i skogen så får du ett argt mail från Doc som är en av karaktärerna i spelet. Det är ett mognare jaktspel. Du springer inte runt och skjuter giraffer med kulspruta utan det är liksom, du smyger genom skogen, du hittar djur och du skjuter dem med ett värdigt skott i hjärtat, typ. Förlåt, vilket spel skjuter jag giraffer i med kulspruta? Ja, men det är de här Ultimate Hunter och allt vad de heter. Jag kommer inte ihåg hunting. Ja, jag har spelat en massa sådana och de flesta är rätt kassa. Men det här är lite annorlunda. Det här är gjort i samma grafikmotor som Just Cause 2, om jag inte minns fel. Precis. Och det är därför det är så snyggt. Jag tycker det är skitsnyggt. Det ser fantastiskt ut. Visa lite sen lite vyer. Men först tänkte jag ta dig till skjutbanan. Ja, här. Och här är... Jaha, där borta. Måste jag stå bredvid dig? Här, så länge du står på den här plattformen så gör du inte av någon ammunition. Och då kan man öva på att skjuta på djuren. Jag ska visa med en pilbåge här. Om du kollar på den här hjorten här. Hjort. Till vänster. Är hjort. Längst till vänster, ja. Så ska jag sätta en pil där hjärtat är på den ungefär. Vadå hjärta? Vad sitter hjärtat på en hjort? Strax bakom armbågen typ. Där, okej, okay, det var lungan. Men kom fram och kolla. Men alltså måste man veta det? Eller får berätta spelet det? Ja, det berättar efter att du skjutit, det är det som är problemet. Men du ser här, där den pilen sitter. Han ser jättesnäll ut. Ja, Harald. Lite framför den pilen. Precis bakom benet. Ja. Där någonstans sitter hjärtat. Men det här skottet gick genom båda lungorna, så det är också okej. Okay. Då springer den en bit, men inte så långt. Är det du som har skopat ur ögonen på den här hjorten med glasslev? Ingen kommentar. Så du ligger ner, siktar med högerknappen på hjorten då. Och så siktar du... strax bakom där frambenet går in i kroppen. Den planta i vägen. Jaha, flytta på det då. Får sluta sikta så kan du flytta på det. Så. Okej, okay, du är min mentor här nu, du vet. Ja, precis. Och så skjuter du... Alltså, så precis där du... Där ungefär du där pilen satt. Lite längre fram, lite lägre än där pilen satt. Okej. Okay. Hur håller jag stilla siktet då? Håll space för att hålla andan. Okej. Okay. Och så skjuter du skott där. Ja. Och då kommer spelet att berätta vad du träffar för något. Ska man inte skjuta en hjort i huvudet? Nej, det är ingen bra idé. Det är jävligt svårt att träffa hjärnan. Och gör man inte det så springer den. Au. Okej, okej. Ja, skjuter. Heja på mig nu. Shh. Koncentrera mig. Skjuta. Där.
Vad träffar du för något? Right lung, left lung. Ja, men det är okej. Det är liksom, det är genom båda lungorna. Den hade inte sprungit långt efter det. Ja, där precis. Lite längre fram och lite lägre så tror jag hjärtat sitter. Lite prova en gång till. Fram och lite. Men då träffar jag ju benet. Det kanske är okej i och för sig. Ja, det går nog rakt igenom benet i det värdet skulle jag tro. Nu då? Body. Aha, okej, då träffar du fel. Ovanför lungan antagligen. Men åh! Vänta. Okej, lite högre. Så då ska jag sätta den där vid... Jag såg inte ditt andra skott. Du måste träffa... Ja, du kanske träffar benet. Jag vet inte. Right lung, heart, left lung. Perfekt. Båda lungorna och hjärtat. Den där hade bara rasat som ett korthus om du hade träffat det riktigt gjort. Så, nu är jag på din karta här, tror jag. Åh, hjälp. Jag tyckte på någon karta. Ah! Ja. Hoppa ut. Det här är alltså... en karta som är lite mera kustnära. Uh-huh. Om du kollar på kartan så ser du liksom att här är det öar, en liten övärld. Och här finns det en jävla massa älg av någon anledning, och björn. Uh-huh. Så därför så har jag den här grejen med mig. Åh, jävlar! Dirty Harry. Ifall du skulle stöta på en björn. Ja, det kan vara bra att ha. Ja. Och sen har jag en pilbåge, du har också en pilbåge, va? Yes! Och så har jag den här lilla mynningslödden som jag köpt en gång i tiden. För att ifall att det kommer en björn så behöver man det snabbaste vapnet möjligt. Precis, du ser, det tar nästan ingen tid alls att ladda det här. Det är som att stoppa korv. Ursäkta här björn, jag ska bara först stoppa geväret, sen stoppa korv så du får något att äta medan du dör. Ja. Vänta, är du snäll. Men hur funkar den här? Är det free to play det här, eller är det, vad är det? För vi har fått utav Vendros har vi fått The Hunter 2014. Vi har fått retail-versionen. Vi kan gå lite här åt medan vi... Mm. Och så kan man ta fram Huntermaten så ser man om det kommer spår. Eller det ser man i alla fall. Förstår jag om jag springer nu? Ja, gör inte det. Gå helst. Du kan trycka Q för att gå automatiskt så behöver du inte hålla in knappen. Ah! Otto! Och så kan man trycka X för att se sig omkring utan att vrida kroppen också. Nej, vad neat. Ja, sen är det bara, man går lite här. Här ute brukar det vara älgar och björnar. Och eftersom det är, som du ser, det är lite träskmark här. Så kan man plocka fram kikaren och spana längs... Vad har jag min kikare då? Fyra kanske. Ja, titta, det hade jag. Se om man ser något. Nu verkar inte vara någonting just här. Ibland har man tur. Jag körde exakt på den här kartan förut. Idag faktiskt, för att scouta lite. Och då, första som hände var att jag sprang på en hjort här. Och när jag sköt den skrämde jag upp en björn som jag också sköt. Aha. Titta hit. Le. Hur gör man? Det är free to play. Men om man inte köper spelet så får man bara ett gevär här. 243an som du fick först. Mm. Och man får bara jaga en sorts hjort på en ö. Aj, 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 aj. Va? Det var vass. Jaha. Men om man gör som vi, eller om man köper retail-versionen som vi fick från Vendros, så får man ju, som du har märkt, en hel drös med vapen och dessutom en 6 månaders licens att jaga allting på alla öar. Holy. Ja, jag märkte att jag fick... solen, hur den bara kom igenom träden. Jag vet, det är jättefint att bara gå omkring här alltså. Gör du samma sak med det här som jag brukade göra i Liberty City och som jag gör i Los Santos nu? Jag bara tar och promenerar genom stan. Har du bara tagit promenader i det här någon gång? Ja, det händer ganska ofta. Jag har ju haft en hel del jaktturer när jag bara har gått omkring och liksom inte så här, kanske spårat några djur, inte skjutit någonting och bara, mysigt och nöjd ändå liksom. Det här är någon slags mer amerikansk jakt. I Sverige springer man inte runt i skogen så mycket och spårar djur, utan man väntar i torn på vissa fasta jaktpass. I en if-reflexväst. Djuren, om man säger, deras AI är väl semi-realistisk, men det är liksom, honor är lite oräddare, hannarna är skyggare, och ju mer poäng man får för en viss hanne, enligt det korrekta så här hornbedömarsystemet som faktiskt finns på riktigt, ju mer poäng, desto skyggare är den, och desto svårare är den att locka den till sig och lättare att skrämma bort den. Så att vill man skjuta riktigt stora djur så man liksom smyga i princip överallt och inte göra för något väsen. Hörde du där? Vadå? Nej, det var en älg här borta. Nu vet jag inte exakt var den var, men det lät som den kom här bortifrån. Dit jag går nu. Men du springer ju, du kommer ju skrämma bort älgen. Oj, förlåt.
Allting är ditt fel, no. Ja. Så jag sa, djuren är lite olika också. Älgar är inte speciellt rädda av sig, så att de är ganska svåra att skrämma. Men om man är nära dem så bör man ändå liksom huka och gå sakta. Vem är mest cityboy? Nu börjar det regna. Ja, det gör det. Det är också ganska mysigt. Men jag hörde en älg här bortifrån, så jag tänkte sätta mig och spana lite med kikan här. Gör så. Och så ställer jag frågan. Vem är mest cityboy utav dig och mig? Du tror jag. Jag har varit i fältbidrag. Ja, just det. Jag ska kalla på älgen här. Dels om den hör det så kommer den hitåt. Men älgar har dessutom den egenheten att de svarar på när man ropar på dem. Det gör inte de flesta djur i spelet, men de gör det. Helge! Ja, det är i princip det här man gör. Man går runt i skogen, ser om man hittar... nu hörde jag gjort det framme, fast... Såg du den på Hunter Mate? Den dök upp en liten plupp. Nej, jag såg inte. Vi kan huka ner och gå framåt. Se om man hittar för djur och skjuter dem. Och sen får man liksom erfarenhet för att spåra, för att skjuta och framförallt för att hitta djuren. Och det levelar man upp sin karaktär som är liksom helt webbaserad. Varför är det här roligare än... Ja, Woodcutter Simulator? Till att börja med så ser man inte ut genom sin penis. Det tycker jag är en fördel. Point the hunter. Men jag ska förklara den här röda grejen strax. Vad är det här? Ja! Ja, men... alltså jag tycker... oj, det är ju gjort, kolla! Var? Bort med värdet! Nej, den sprang! Nej, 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 nej! Oh, jävlar! Såg du den? Ja, men jag fan, såg den inte... Fan, rakt på oss, den måste ha sett... Oh. I alla fall. Vad är det här? Vad är det? Nu måste du förklara vad det här är först. Det här är ett spår. Aha. Så den röda grejen försvinner när du kommer ner, så ser du själva spåret. Nu ser du att det är ett älgspår här. Ah. Så om du vänsterklickar på det med huntermaten uppe, så får du välja att ta bort det förra om du hade det förra. Står det moose. Och här står det mer ju bättre man är på att spåra. Man blir bättre på att spåra genom att spåra vissa djur. Aha. Så ju fler älgar du spårar, desto bättre blir det på det. Och så får du mer info här. Efter ett tag ser du liksom ungefär hur tung den är på spåren och så. Nu fick jag någon slags mätare, och jag antar att det är vilket håll den har gått då. Jag fick linjer på min GPS här, TrackerMate. Precis, det är en uppskattning av åt vilket håll den har gått baserat på spåret. Och så hittar du fler spår så blir det här bättre. Men det är ju inte alltid de följer exakt det här, för jag menar älgen kan ju för sig att svänga höger här. Om du då följer den där tratten så hittar du inte älgen. Nej, nej. Men vi går här ut och ser om vi kan hitta den här hjorten som vi skrämde bort. Så, och här har den sprungit. Det var när den sprang från oss. Och dels kan man ju se det, om man kan spåra så ser man ju på spåren att den är utspridda så att den har liksom tryckt i ordentligt, den har sprungit. Det är på den nivån alltså? Ja, men framförallt så ser din huntermate det. Och då justerar den här uppskattningen av vilket håll den har gått och hur långt den har hunnit. Här framme så är det en hjorthona precis nedanför backen, jag tror inte du ser henne. Nej. Men om du sitter där så ska jag locka. Jag ser! Ja, jag ska locka på henne och se om hon kommer mot mig. Jag har ju perfekta skottet, Matt! Har du? Jag skulle kunna. Ja, men vänta, jag lockar på henne. Se om hon kommer häråt. Du kan vara beredd att skjuta när hon kommer upp så du ser lite bättre. Hon går neråt. Jag skulle kunna. White... Nej, gender male står det. Är det en han? Det är en han, ja just det. Då är det vår hjort. Det är en grej. Det är nog den hjorten faktiskt, som vi skrämde bort. Skjut den, du vet hur du ska skjuta någonstans. Ja! Jag vet, men jag stressar mig inte. Nej. När man spottar dem, alltså när man får den här vita outlinen på dem. Det får du också XP för. Ja, du träffar. Jag vet inte vad jag träffar. Don't run! Eller den springer. Nej, den föll. Bra träff. Det måste ha varit rätt i hjärtat. Sen sprang bara ett par meter. Shit! Nu kan vi gå eller springa för att... nu har vi skrämt alla djur inom ett par hundra meters avstånd. Du kan inte hindra mig från att springa nu. Det här är mitt första jaktlycka. Glädjen! Ja, hur känns det? Jag vet inte. Det där var jättekul. Så får du upp resultatet. White tail deer, flee. Det ser rätt stor ut. Det är hornen som räknas på hjortarna. Titta! Där, ja. Nu ska vi se. White tail deer. Det är ett bra poäng. Jag tror de rör sig uppåt 200 i tjejerna. Oh. Men vad står det någonstans att hur jag träffade? Det ser du när du får upp den där. Han är riktigt trophy shot direkt, så nu ser du inte det. Nej, vänta. Men om du kollar på den, nu ser jag inte hålet. Nej, du sköt på andra sidan. Om du trycker space så kan du dra i den med högerknappen för att försöka vända på den. Okej, vänta, space, sa du. Ja, försök vända på den med högerknappen, det är svårt att... Nej! Den försvann! Vad hände? Tryckte du bort
bort. Ja. Trophy shot. Ja, okej, skitsamma. Och hjälp, jag kanske ska som sagt sluta springa igen. Så. Ja, men varför måste du gå så långt före? Du kan gå före om du vill. Ja. Nu har väl de flesta djur lugnat ner sig. Men de kommer vara nervösa i typ 15-20 minuter till. Så de kommer vara svårare att locka på. Och lättare att skrämma. The misty mountains fall. Ja, gå före du. Jag ska se om jag kan locka på älg, se om det är några älgar i närheten. Erkänn att du, alltså du är lite stolt över mig. Ja, det var ett jävligt bra skott. Jag... Första gången jag sköt något i The Hunter så fick jag jaga över halva ön för att jag sköt så illa. Matt, jag hittar två spår här uppe. Jaha, är det något intressant? En jag vill ha en älg, så du får skjuta en. New trail var det. Jag vet inte hur älgbajs ser ut, jag kan inte skilja på bajs och bajs. Det var mycket, det här var bajs igen. Jag är nog inte så bra på att skilja på bajs i spelet. På riktigt är väl älgbajs större. Men... Ja. Vad var det för något då? Jag tog inte eftersom det var ett new trail. Jaha. Ska jag kolla? Det är en hjort som ropar på andra sidan ön. Tryck om du hinner. Jaha, nej. Fan, vad skulle jag trycka? På vänsterknappen. Nu tror jag den har slutat. Jaha, då kommer jag till någon karta istället, vad fan. Ja, vänsterknappen, men... Jaha, jag tryckte på högerknappen naturligtvis. Och om man hör ett rop från ett djur och trycker på vänsterknappen utan att sikta på ett spår, så markerar man det ropet och då får man veta vad det är för kön, plus att du ser en liten markör på kartan i några sekunder som visar var det var någonstans, ungefär. Jaha. Och den är mycket mer exakt på min karta eftersom jag är bättre på att spåra sådana här hjortar än vad du är. Det känns som att det, alltså, det här tycker jag är fantastiskt att vi spelade tillsammans för det första. Det är ju helt bazinga bra. Men det förstör ju lite på den sociala nivån att jag behöver vara tyst. För jag är inte tyst när jag spelar med någon. Jag är tyst när jag spelar själv. Ja, fast man behöver ju inte vara tyst på Skype. Men... Nej, men för att jag hör ju inte djurskriken eftersom jag snackar. Ja, det är sant. Faktum är att jag, när jag sitter och spelar här själv, så sitter jag ju ofta bara liksom tyst här, andas långsamt, gör inga hastiga rörelser med musen, bara ifall liksom. Men du, det här var ju faktiskt skitmysigt, jag gillar det. Ja. Och jag tror att det hjälps utav att det är så himla... Alltså, precis som Train Simulator har sina quirks, Euro Truck Simulator har sina quirks, men och grafik är inte allt för spel, men det hjälper, för det tar ju ur en så jävla mycket ur upplevelsen i de här Digger Sim och Woodcutter Sim, när det liksom fysiken funkar inte och det är hejkon bacon på alla håll och kant. Du, stanna! Ja. Det är gjort i vattnet! Va? Jag ser den inte. Huka dig. Jag försöker gå omkring så lite som möjligt. Ska skjuta? Nej, den tittar inte. Den går härifrån. Var är den? Jag ser den inte. Kan jag markera? Ja, där! Jag ser den. Vänta. Det är ingen bra läge att skjuta, nej, va? Nej, det var det inte, hörru. Ska vara bakifrån. Jag ska kolla med kikaren. Men det är en... Det är en bock. Ser ut att vara typ lika stor som den du sköt. Titta på den så du markerar den för övrigt så att du får XP för det också. Aha, titta. Ja, nu fick jag. Jag tror jag du kan ju försöka skjuta den härifrån, men det är bättre om den går åt sidan. Ja, ja precis. Kan vi inte, ska jag locka? Nej, inte, gör inte det, för då kommer den emot dig. Men jag går bort och lockar en bit till vänster. Gör så. Och se om jag kan få den att gå däråt. Nej, men vänta, han sneddar nu lite. Men det är fortfarande inte tillräckligt bra. Jag lockar här borta och ser om det hjälper. Gör han någonting? Nej, han ignorerar dig. Fan, han bara, men vadå? Jag är på väg till... Titta, jag tror att det är en flamboyant gjort det här. Han skakar på huvudet och fixar frillan. Jag ska byta till han lockpipan. Jag åkte rumpan upp. Han tittar hitåt. Nej, nu är jag vändan så gick. Åh. Jo, men vänta, nu! Fast jag är fortfarande lite för långt från, alltså. Vad är det? Hur långt bort? Vänta, jag ska kolla hur långt bort han är. Han är bara 100 meter. Skulle jag kunna träffa? Du kan sikta mitt på där du vill träffa på det avståndet. Alltså. Ja. Men nu kommer han att börja gå strax. Hinner du skjuta innan dess så gör det. Men annars är det som stannar igen. Nej, miss! Nej! Jag såg du träffa bakom honom. Skit! Där sprang han. Jag markerar honom på kartan. Jag ser honom. Men nu försvann han. Nej, jag ser honom. Oh, fan, sorry Mats. Nej, men det är lugnt. Vi går bort och ser om vi kan hitta honom igen. Jag markerade där jag såg han sist.
Du ser pricken på kartan, det är där han sprang in i skogen. Fan vad snyggt. Så vi går dit bort. Det var lite för långt, den var lite för skakig trots att det är liksom... Ja, jag glömde säga det. Man ska alltid ligga ner om man kan. Men... Så hitta en plätt med lite gräs som man kan lägga sig ner. Men jag stod ju upp. Ja, det är inget bra. Ligga ner, hålla ner space för att hålla andan så skakar siktet minimalt. Mats, skaka din trackpad. Du är osynlig. Nej, vad fan. Konstigt. Eller så har du bara en jävligt bra Ghost Recon-kamouflage, kan jag säga. Ja. En björn, ska du följa efter den? Oh yes, Mr. Osynliga man som talar från ingenstans. Jag vet inte vad som hände, jag bara försvann. Det är jättekonstigt. Nej, men jag vill ha den där hjorten, alltså. Ja, vi följer efter hjorten. Undrar om det här är han, då? Nej. Då skulle det vara en ifylld cirkel. Ja, just det, så var det. Jag ser någonting där nere, men jag vet inte, jag kan inte se vad det är härifrån. Där står en hjort. Är det den? Nej, det är en blacktailhona, tror jag. Men den där skulle jag fan kunna träffa, alltså. Jag lockar på den senare. Att jag måste dra gevär. Nej, men det är lugnt. Det kommer ta evigheter för henne att komma upp hit. Även om hon lyssnar. Hon tittar här ut. Jag vet inte om det betyder något. Men... Nej, hon fortsatte käka. Käka? Då är det inte samma som jag tittar på. För den här står bara och tittar. Jag käkar. Hon står på stranden. Ja, nära stranden. Ja, precis. Jag tror att vi tittar på samma. Ja, det kanske är olika idle-animationer på dem. Men, var är du någonstans? Jag smyger ner närmare, nu har jag värst. Där, jag tror inte vi tittar på samma. Nähä. Min är långt till vänster om, den, om dig. Nej, det kanske är den, okej då. De lyssnar ju inte. Nu sprang hon in bakom kullen här, så nu kan jag inte skjuta henne. Jaha, där sitter du och din kikare. Då är det samma. Men... Nej, jag knäpper den där, alltså. Ja. Jag tror fastän jag gör det. Försöker i alla fall. Nej! Vad sprang hon för? Såg hon dig? Ja, eller dig, jag vet inte. Ja, du är ju osynlig, så du kan ju bara skjuta på mig. Du kan ju försöka skjuta den på håll i sig, om du... Nej, det är för långt. Nu springer hon ju som en jävla skottspol, alltså. Mats, på ön rakt över på andra sidan, ser jag en björn. Nej, den går ner bakom kullen nu. Ja, jag såg den, okej. Om vi håller oss nära kanten så vi håller lite avstånd från den. Dels för att den inte ska höra oss och dels för att den kan bli farlig om den blir överraskad. Men du har pistol? Jag har pistol, men inte säkert att jag träffar den. Antibjörnpistol. Ja, första hjälpen också, men inte träffar den i sig. Shhh! Jag vet. Jag såg den precis rakt för över här. Alltså åt det här hållet. På våran ö, eller? Ja, där vänta, jag ser den. Nej, spräng den nu. Nej, eller? Ja. Ja, nej, den är här. Den går åt samma håll som vi gör runt ön. Här är björnspår. Ja, plocka det. Och så det sista så får du 3. För efter att du har tagit 3 av spår från samma djur så får du mycket mindre XP för det. Mycket mindre? Ja, alltså varje spår efter det tredje är värt mindre än de första. Jaha. Okej. Vänta nu. Nu får vi vara försiktiga här. Den gick åt det här hållet, alltså. Jag svär. Ja. Jag ser inte. Ja, där! Var? Här, ser du vad jag är? Ja. Lägg dig där vid träna, så. Jag såg den nyss. Där! Fan, jag ser den inte. Jag markerar den. Där. Va? Hur fan kan du se en björn? Kolla med kikaren. Den är bakom en sten nu. Ja, där! Ja, där. Ligger du ner? Ja. Var beredd att skjuta den. Jag tror inte den kommer stanna, så vi kanske skjuta den i flykten, så att säga. Till att skjuta bara precis bakom. Oj! Klockrent, den bara rasar ihop. Snyggt skott. Fisk. Den han inte ana vad som hände, så det är bara small. Kom, osynlig mästare. Ska vi beskåda? Alltså, jag har ju skjutit björnar som har sprungit över hela kartan. Det där var ju snyggt. Hits. Right front leg, right lung, left lung. Ja, rätt genom båda lungorna. Då kan du inte springa någonstans. Nej, men det är bara att ta en bild med vänsterknappen och så vänster en gång till för att ladda upp den. Så då ligger den i ditt galleri på sajten sen. Din första björn. Så. Nej, men alltså det här, som sagt, fantastiskt.
Ja, du hör, jag finner knappt ord. Jag har nog inte haft så roligt med en simulator på väldigt länge. Det är jävligt spännande att gå och spåra liksom. Men som sagt, osynlig mästare, vad du är, där är du. Mr. Kikare, vad är de negativa delarna? Det måste finnas, allting kan inte vara guld och gröna skogar. De negativa delarna är att det kan bli lite monotont att gå runt. Men jag menar, man får en multiplayer server kan man ju prata med varann. Och jag tycker nästan att det är mysigt. Det är väl att det är väldigt litet team som gör det, så att det tar ganska lång tid att få ut större uppdateringar. Mm. Multiplayer-delen tog liksom över ett år från release. Boxade versionen kom nu. Mm. Fast spelet kom för nästan 2 år sedan liksom. Så det är liksom, det tar lång tid när det händer saker, men när det väl händer så är det ju skitbra. Som den här minutladdaren som jag nyligen har köpt, den är ganska ny. Mm. Den är ju skithäftig, ser du den? Ja, jag ser, alltså om du syftar på det här geväret som flyger framför mig, så ja. Ja, nu ska jag stå här helt rätt klädsel för den också, men om jag bränner av skott med den så blir det liksom världens rökmål och grejer. Känslan är det som en riktigt bra simulator ska lyckas med, det vill säga förmedla en känsla av att du gör en grej utan att du behöver göra allt det tråkiga. Ja, det här var, jag är grymt imponerad, jag är verkligen impadet av det här. Innan vi avslutar, du ska inte visa den här vinter... Eller vad sa du? Nordenlandskapet? Det finns en nordisk vinterkarta. Jag dumpar servern och startar om den. Välkommen tillbaka till de synligas värld. Tack! Här i alla fall Semmeldal. Baserad på typ norsk-svenska bergen någonstans. Jaha! Här är lite snöigt, lite vackert. Tidigt på morgonen så här. Vi kan väl... Bara kuta upp i bergen så ser lite av vyerna här. Ja. Du, den här lilla promenaden var ju värt det. Ja, visst är det fint där uppe. Hemmeldal, norska fjällen typ. Och hela det här, allt det här jag ser kan jag gå till, eller? Ja, inte riktigt. Du kan gå runt sjöarna där nere. Jag tror inte du kan gå upp på berget längst bort. Okay. Det är nog bakgrund. Okej. Okay. Men det är ganska stora kartor, eller rätt sagt skitstora. Och det finns många av dem. Det ger ju i alla fall intrycket utav att det är oändligt. Mm, det gör det. Och det är jäkligt snyggt. Och ibland är det så detaljer som man hittar ett ödetorp eller så här ett flygplan flyger förbi högt ovanför så man hör lite grann så här. Om jag ska sammanfatta vad jag känner, det här är första gången jag testar Hunter. Ja. Och redan har jag fått smaka på liksom... Igen, det är lite som Farming Sim. Jag kommer aldrig spela Farming Simulator själv, men när jag sitter och gör det med dig så är det ju, då är det skitkul att samarbeta och liksom spela någonting annat än att döda allting som är på skärmen. Men ja, här dödar man ju saker, men det känns mer okej, det känns mer äkta liksom. Ja, men det här precis. Och det här är också roligare, tror jag, absolut, när man är flera. Men, ja. Men bara det att få smaka på det, smaka på spänningen, det här att spåra och sen så bara, nej men vänta, jag såg en björn där borta, vi går dit istället. Det var bara över min förväntan för vad det här spelet skulle kunna leverera. Och sen på det så har de en mekanik som jag tycker fungerar väldigt, väldigt bra. Och framförallt så har de en motor och grafik och en värld som är, den är ju så vacker så det finns ju inte. En nackdel är att det fortfarande inte går att göra uppdrag i multiplayer. Vilken typ, vad är det för typ av uppdrag då? Det är typ spåra 3 grisar på ett vitt ställe eller så här, skjut en flock med hundar som river får och sådär. Mm-hmm. Så det är liksom, uppdragen är mest för att man ska få lite extra XP och lite in-game-pengar, men de går inte att göra i multiplayer. Och tävlingarna som är där man tävlar mot andra spelare går inte heller att göra i multiplayer för att då måste man skjuta djur i singleplayer. Och efter att multiplayer-patchen kom så ville jag göra allting med andra. Jag vill ju bara spela multiplayer. Ja. Så det är lite trist, men det kommer att fixas. Då har de sagt att det kommer komma särskilda multiplayer-tävlingar. Och uppdragen kanske också kommer gå att köra i multiplayer. Det är ju ett av de mysigaste spel jag någonsin har spelat. Alltså det här, utan tvekan. Nu tar jag mig friheten, men det här är ju en matsäl alltså. Ja, det är definitivt en matsäl. Ytterligare en simulator söndag. Är det någon annan simulator du vill att vi tittar på? Eller bara vill du dela med dig dina minnen av simulatorer eller whatever? Simulator@nordit.nu är det som gäller. Och sen så finns vi på Facebook och Twitter och mail via nordit.nu. Och glöm inte podcasten också. Finns i iTunes och på nördit.nu naturligtvis. Mm. Och till avsked så vill jag bara säga det här.
Är det nu våra gubbar klär av sig nakna och rullar ner för slänten? Det vore ju så rätt kul. Kanske inte klär av sig naken men rullar ner för slänten. Jag tror inte det går tyvärr. Party pooper.